Jag har ju fått frågan ibland liksom hur vi gjorde för att kunna leverera så bra metadata till europeana till exempel som vi gör. Och hur vi gjorde för att förbättra metadatan av våra digitaliserade samlingar under den här tiden när vi höll på med renoveringen och så. Och det roliga är att det var nog aldrig riktigt det som vi fokuserade på. Så jag kommer prata rätt mycket om vad vi gjorde internt för att förbättra rutiner för dokumentation och katalogisering rent allmänt och också ibland lite med väldigt mycket fokus på våra interna behov. Men det som ni kan ha i åtanke är att allt det också ledde till att det i slutändan blev bättre metadata för externa användningar. Bra. Då kör vi igång. Jag tror att de flesta vet vilka vi är. Så det är Nationalmuseum som öppnades 1866. Vi har 700 000 föremål i samlingarna. Och som de flesta kanske också är medvetna om så har vi varit stängda i 5,5 år. Och blev återinvigda för ungefär ett år sedan, den 13 oktober 2018. Och det där var ju en relativt speciell tid också för att dels hade vi inget museum att locka besök till. Alltså vi hade lite temporära utställningar på andra ställen i stan, alltså i Stockholm och på andra ställen i Sverige och internationellt också. Men vi hade ju liksom inget huvudbesöksmål att dra besöken till. Och samtidigt hade vi ju väldigt stora interna behov de här 5,5 åren, för vi behövde ju, för att börja med, så behövde vi tömma hela Nationalmuseum och sen skulle vi planera de nya samlingspresentationerna och flytta tillbaka de föremålen som skulle ställas ut i det nya museet och sen skulle allt det där dokumenteras hela tiden, så hela logistiken skulle alltid vara dokumenterat, men sen skulle också föremålstillstånd vara dokumenterat. Och sen var det ju så att vi bedrev ju forskning och kunskapsberikning under hela den tiden runt de nya utställningarna och allt det där skulle ju också på något sätt sparas. Så det vi krävde var ett system som skulle lösa alla de här problemen. Och de av er som har jobbat med samlingsförvaltningssystem vet ju att det finns inte de här systemen, utan man får ju utveckla rutiner kring alla de här digitala hjälpmedel som man har för att det ska bli så bra som möjligt. Så att vår vision var att vi skulle ha en sammanhängande information för alla föremål, att det skulle vara åtkomligt och sökbar för alla i personalen och att vi hade fungerande rutiner utan dubbelregistrering med en startpunkt för all information. Så det som jag har drivit relativt hårt under de här 5 åren och särskilt också i början när det var mycket så logistik var att det ska inte dokumenteras så mycket om samlingarna utanför samlingsförvaltningssystemet. Och det var det som ledde, tycker jag, till att det blev bättre och mer metadata om våra samlingar. Precis. Samtidigt som vi hade de här behoven, som sagt, så fanns det ju alltid ett krav att samlingarna skulle vara tillgängliga på vår egen hemsida, på Europeana, på Wikipedia. Vi började ett samarbete där och på sociala medier ganska mycket. Och jag kommer gå in i det också lite grann i slutet av min presentation. Men om vi tittar tillbaka till vad vi började, alltså rent internt, så har ni ett fantastiskt bild här av vår föremålsdatabas. Och jag har klistrat in den i en liksom tidsenlig dator. För som de flesta som jobbar med, och nu har jag ett ganska jobbigt echo här. Som de flesta av er som jobbar med en liknande system, så det är ju inte de allra roligaste och allra smidigaste system oftast, utan de har ju oftast en historia som går bak till så här början av 90-talet och då ser de ju också ut så. Och sen
var det alltså så att när vi började så var många av våra samlingar inte alls eller bara delvis registrerade. Vi hade 1-2 heltidstjänster för registrering i ungefär 3 år och det låter ju väldigt mycket. Men samtidigt då måste man ju komma ihåg att vi hade ju det här behovet att flytta ungefär 200 000 föremål. Så att när jag kommer ihåg det när jag började på Nationalmuseum, det var en av mina första möten, då var det en konservator eller en magasinsförvaltare som sa att ja, men hon hade gått igenom hur vi registrerar och inventerar och hade liksom kommit på att om vi fortsätter i den här takten då skulle vi vara klara om ungefär 90 år. Så att det blev relativt uppenbart att man behöver hitta ett annat system för att liksom möta de här behoven. Och samtidigt hade ju vi det här målet att liksom ha bra metadata ute för allmänheten. Och lösningen för det där blev att även om man har ett verktyg för hela organisationen och liksom fungerande rutiner utan dubbelregistrering så måste det vara självklart att det finns olika fokus för, alltså det finns olika målsättningar och då finns det också olika rutiner. Och jag tror att det var relativt viktigt att förstå det så småningom att det är inte så, alltså jag känner att ibland i museisektorn så tycker man att ja, men bara vi registrerar allt så noggrant som möjligt så kommer vi ju fram till målet och det stämmer också. Men det tar ju väldigt, väldigt lång tid. Och det finns liksom sätt att korta ner den tiden genom att sätta så här mindre specifika mål. Och vi hade alltså ett fokusområde som var en minimidokumentation av så många föremål som möjligt. Och då är ju den här minimidokumentationen, den går ju hand i hand med det som Marcus pratade om. Så då orienterade vi oss ju mot de befintliga standarder och såg till att alla de fälten som till exempel krävs för europeana blev fyllda. Men kanske inte så mycket mer. Och på vissa samlingar blev det så att vi visste från början att vi kommer inte hinna med att registrera alla föremål för flytten. Så då får man jobba i sjok. Då får man registrera till exempel en kartong eller en hel portfölj med teckningar. Och det är ju då inte användbar data för allmänheten egentligen. Men det blev väldigt bra användbar data för oss i nästa steget när vi väl hade flyttat tillbaka och skulle digitalisera en viss samling. Då har man i alla fall en grov överblick. Och det är alltså det ena fokusområdet och jag tror att det är ett behov som många museer har. Och då tycker jag att det är väldigt, väldigt viktigt och väldigt värdefullt att komma ihåg att om ni ser till att en miniminivå finns om hela samlingen, då har ni en helt annan startpunkt för att ändra rutinerna kring den här samlingen. För att alla föremål finns ju inne i databasen och då är det lättare att liksom jobba bara med databasen. Oftast är det ju så att många användare inte jobbar i databasen för att de tycker att de föremål som de är intresserade av eller som de ska jobba med är inte registrerade överhuvudtaget. Och då jobbar man med något sådant analog parallellsystem. Och det kunde vi undvika. Det andra fokusområdet var ju att, som jag sa, att all berikning och all korrektur som hände i samband med utställnings-, lån eller forskningsprojekt fick alltså bara ske i samlingsförvaltningssystemet. Och en sak som vi gjorde var att faktiskt plocka undan fysiska inventarieböcker som tidigare hade varit någon form av jämförbar informationskälla. Så vi såg till att all information överfördes och sen var våra intendenter vana vid att liksom anteckna i de fysiska inventarieböckerna och allt det fick då istället ske i samlingsförvaltningssystemet. Och att liksom hålla fast vid den rutinen var någonting som blev väldigt tydligt när vi sen skulle alltså dokumentera de nya samlingsförvaltningar och välja ut föremål som skulle flyttas tillbaka till det nya museet och så vidare. Så att det som skedde under återflytten var att vi hade en väldigt tydlig fokus på, alltså under hela digitaliseringsverksamheten, då var det en tydlig, tydlig fokus på just den här nya samlingspresentationen. Så att vi hade en målsättning att ha
en digital representation av varje föremål som skulle ställas ut i museet. Och då är det också, tycker jag, ganska viktigt att man definierar någon form av good enough level för sina för sin digitalisering. Så att vi visste att vi inte skulle kunna hålla samma höga kvalitet gällande bildkvaliteten för hela samlingen i huset. Men då fick vi liksom ha lite förenklade dokumentations- och fotograferingsriktlinjer för vissa samlingar för att kunna nå det här målet. Allt skulle vara digitaliserat. Vi dokumenterade också urval och tematisk planering och tillstånd och konservering i samlingsförvaltningssystemet. Och ett väldigt viktigt steg var att vi sa att vi kommer att producera våra utställningsetiketter ur vår samlingsförvaltningssystem. Och då har man ju säkrat att all uppdatering och alla texter och allt det där faktiskt hamnar i databasen där de sen kan återanvändas för andra ändamål än våra interna. Och eftersom det blev alltså en bra informationskälla till slut, vår föremålsdatabas, så investerade vi i ett eget API, för vi hade ett gammalt system som inte hade ett öppet API från början, för att kunna använda innehållet både till besöksapplikationen och till vår webbsida också. Så att så här såg det ut under utställningsplanering, det vill säga att vi hade en relativt enkel rutin för att liksom markera vissa vilka föremål som skulle vara med i vilken utställningsdel, var de skulle vara, i vilken tema de skulle visas och så vidare. Och det betydde ju ja, men det var bara ett litet exempel på hur vi förberedde i magasin. Men det här betydde ju att all nödvändig data och information var hela tiden synligt för alla. Så att vem som helst i organisationen kunde ju se vilket föremål som var inplanerat till en viss utställningsdel. Och det förenklade väldigt mycket också för till exempel kommunikation som jobbar med digital tillgängliggörande i sociala medier. För man visste ju att den här kommer ställas ut. Kan jag prata om den här målningen utan att behöva liksom dubbelchecka med två olika intendenter för att förstå om och var den ska ställas ut och så vidare. Så resultatet var att, som sagt, hela planeringen var synligt för hela organisationen. Vi hade över 5000 föremålsposter som granskades under det här året när vi jobbade aktivt med sista fasen av utställningsdokumentation. Så de blev granskade och aktualiserade och försedda med engelska översättningar till exempel också i samband med den här etikettillverkningen, för de är ju på engelska och svenska. Och vi hade alltså internt möjligheten att tillverka to-do-list som var sorterade efter material, placering, tillstånd och så vidare, så att liksom olika, som Marcus sa, olika data kan servera till olika ändamål. Men det är också så att även om vi i början fokuserade väldigt mycket på våra interna ändamål, så blev det ju bra också för extern återanvändning. Och en väldigt, väldigt viktig punkt var att genom det här uppnådde en generell mycket högre användaracceptans av vår samlingsförvaltningssystem. Och då är det ju så att ju mer som liksom faktiskt tror på det här verktyget, desto bättre blir ju data hela tiden utan att man behöver ha såna här punktinsatser för att kontrollera och säkra. Och det var alltså, ja, ett stort resultat var ju då att vi hade mycket större informationssäkerhet och mycket, mycket bättre sökbarhet av olika informationsbitar i organisationen. Så här såg etiketterna ut, och ni ser ju, eller om man, oj förlåt, nu ska jag backa här, om man vet lite om hur Europeanas datamodell till exempel ser ut, så är det ungefär det som också står på den här etiketten. Alltså vi har en konstnär, en titel, en datering, material, ett inventarienummer, ett förvärvsbit och en beskrivning. Så att, som jag sa återigen, att följa våra interna behov betyder ju i slutändan att det blir mycket bättre även för återanvändning.
Och sen, som sagt, utvecklade vi ett API mot samlingsförvaltningssystemet för att kunna mata in data i vår egen besöksapp. Så då har vi samma information här som ni nyss såg på etiketten. Det är exakt samma sak som vi ser här på, alltså på den här skärmdumpen av vår app som heter Nationalmuseum Visitor Guide. Och eftersom vi hade hela den här utställningsplaneringen i samlingsförvaltningssystemet så var det också väldigt lätt att göra såna här saker där en besökare inte bara får se ett föremål utan ett helt tema. Så att tanken för oss var att inte jobba så mycket med digital in gallery, så vi har inte så många liksom, så mycket teknisk utrustning i huset, men det finns ett digitalt lager som man kan nå i sin telefon, så att om man vill liksom fördjupa sig i någon utställningsdel så finns det alltid en möjlighet att gå tillbaka till det. Och även här var det ju så att vi orienterade oss på de existerande datastandarder när vi liksom definierade vad vi skulle visa i appen också. Samma data återigen kunde vi alltså då också använda för att visa på vår egen hemsida. Där utvecklade vi en liten plugin för att kunna visa delar ur utställningar på ett lite roligare sätt än i vanliga föremålsdatabasen. Så här ser det ut. Ursäkta. Så då kan man gå in i delar av samlingspresentationen på vår hemsida. Och det blev så lätthanterligt för våra kommunikatörer att de också valde att använda det här verktyget för att faktiskt berätta om vad vi har förändrat. Alltså vi har ju var tredje månad så byter vi ut vissa föremål, både av bevarande skäl och för att det ska finnas en viss rotation i samlingarna. Ja, så det var som sagt våra interna behov. Och sen pratade jag ju i början med att det också fanns en målsättning att Nationalmuseums data skulle vara väldigt synligt i sociala media. Och då var det som var avgörande för det steget var ju den här nya licensieringspolicyn som vi godkände 2016. Och den innebar att alla reproduktioner av tvådimensionella konstverk som inte skyddades av en egen upphovsrätt längre blev markerade som public domain, vilket då betyder att de får användas till vad som helst, till och med till kommersiella produkter av vem som helst. Och så hade vi ett samarbete med Wikimedia Commons där vi laddade upp ungefär, alltså lite drygt över 5000 bilder till deras bilddatabas. Och återigen så är det inte bara bilderna där som är intressanta, utan vi skickade ju med en export ur vår samlingsförvaltningssystem med all metadata som vi kunde publicera kring de här resurserna. Och det gör ju att de här bilderna blir också väldigt användbara i Wikimedia-universum. Alltså de är i ungefär 2000 olika artiklar på 50 olika språk på Wikipedia. Och de har ju en genomsnittlig visning som ligger på ungefär 18-20 miljoner per år. De här 5000 bilder. Det här med att bilderna är fria att använda är ju alltså så viktigt att poängtera. Så att vi såg till att med alla nya utvecklingar som vi gjorde, som den här plugin till vår hemsida, att det alltid finns den här hänvisningen till licensen. Det kan ju verka som en liten petitess, men jag tycker att man kan inte liksom hänvisa till det för mycket. För det är väldigt, väldigt viktigt att alltid vara jättetydligt med vad man får och inte får göra med datat som museet presenterar. Så att även i appen ser ni där att det finns den här hänvisningen att bilden är alltså public domain. Och vi har också valt i de här allmänna applikationerna som är för den vanliga besökaren att vi inte bara säger vilken licens ni har lagt på bilden utan också har så en liten allmän text om vad det betyder. Alltså public domain betyder att du får göra vad som helst med den här bilden.
Och att våra bilder är fria och att datat är relativt lätt att nå via till exempel Europeanas API och delvis också via vår egen API gör att vi har väldigt många externa aktörer som också jobbar med vår data och på det sättet gör det synligt på webben utan att vi behöver jobba så mycket för det. Så här är det lite andra appar som jobbar med vår material för att de vet att de får göra det. Här är bara lite random liksom besökare och alltså A Paintings a Day är ett relativt stort konto också som liksom bara twittrar om konst som också använder gärna vårt material för det är fritt att göra. Sen har vi ett exempel här för att visa att alltså så här memes är ju väldigt populära, men det är inte vårt sätt att prata om våra samlingar och det måste det inte vara heller. Det finns ju museer som liksom går den här lite humoristiska vägen och det är säkert jättebra, men på Nationalmuseum har man liksom fattat det beslutet att det är inte den rollen vi har, inte heller på sociala medier. Alltså vi ska vara väldigt tillgängliga och vänliga och ha låg tröskel, men vi behöver inte gå den här vägen för att det får andra göra med vår material och då blir det liksom rätt uppdelning också. Och sen någonting som var väldigt roligt som hände i våras var att IKEA plockade upp våra fria bilder för att liksom bara göra en så här lite random dekoration av sina inredningsbilder. Och det är ju där som de digitala resurserna blir det de ska vara. Så en så här väldigt vanlig del av vardagen. Och det som var särskilt roligt med det här var ju att det var väldigt många som just frågade IKEA, men vad kan jag köpa de här bilderna som ni visar i ramarna? Och de svarar ju bara att men de kommer från Nationalmuseum och går att ladda ner där helt fritt. Så att det som är ganska roligt är ju att även om vi ser väldigt mycket användning av vårt fria material så ser vi inte allt. Så jag brukar tänka att det är liksom toppen på isberget för att det finns säkert väldigt många fler som kanske skriver ut en bild till sig själv. Ja, jag har inte riktigt koll på tiden men jag har kommit lite till slutet till det som jag tänkte säga. För att det som vi lärde oss under den här processen var att vad det egentligen betyder att vara digital tillgängligt eller att vara tillgängligt i en digital värld. Jag tror att det viktigaste är just att de här digitaliserade samlingarna som museet förvaltar, de får vara hjärtat i alla digitala satsningar. Alltså har man en museum med en samling, då ska man inte satsa på så här flashiga digitala användningar om de inte har med samlingarna att göra, om de inte liksom hjälper till att tillgängliggöra samlingarna. Men samtidigt med all jobb man sätter in i de här resurserna så får man vara medveten om att det är inte museet till slut som får vara huvudanvändare av de här resurserna utan det är liksom världen där ute. Så att det går inte att uppnå högst effekt om man inte vågar att släppa fritt sitt material också. Så facit är att det som vi får tänka kring när man jobbar med de här interna, kanske ibland lite tråkiga verktygen är att det är datat som ändå är viktigt. Det är liksom det som vi får försöka förstå att det är data och inte applikationen som till slut gör en skillnad. Det går också väldigt bra att tänka på olika användningsområden från början. Men sen får man jättegärna fokusera på ett användningsområde för att nå en viss effekt. Så att man får börja med det som ger mest effekt för en själv. Och då kan det vara intern effekt också. För att ju mer ni ökar liksom acceptansen för att det här är ett viktigt arbete internt. Desto mer kommer ni också ha till slut att visa utåt. Och jag tror att det är en väldigt tydlig så snöbollseffekt. Liksom ju mer man jobbar med digitalisering desto mer har man att visa. Och ju mer man kan visa externt, desto lättare blir det internt för att få liksom gehör för sina behov inom digitaliseringsjobbet. Så det var det jag hade att säga om det här.